Hej och välkomna till den här genomgången av whiskyexport från Skottland 2020. Jag har under många år försökt analysera statistik om svensk och skotsk whisky. Jag vill tacka SWA som har delat med sig av statistiken. 2020 var inte ett bra år för någon. SWA skriver på sin hemsida att det var ett förlorat årtionde på grund av tariffer och covid. Och läser du tidningar så får du en ganska negativ syn på whiskys utveckling. Jag delar väl inte riktigt den uppfattningen och jag kommer att gå igenom de 10 största exportmarknaderna i volym plus 4 till: Singapore, Kina, Taiwan och Sverige. Whiskyindustrin har haft det tufft tidigare. Under andra hälften av 1800-talet så var det ju en enorm boom för whisky. Och det var ju framförallt 2 orsaker. Dels kom blended whisky och dels kom phylloxera, vinlusen, till södra Europa och slog ut vinskörden under många år. Och det här öppnade ju då upp för exportmöjligheter för skotsk och irländsk whisky. Men även Sverige exporterade sprit. L.O. Smith, brännvinskungen som pryder absolutflaskorna, exporterade 1887 31,5 miljoner liter brännvin till Spanien. Det är alltså mer än vad som säljs på Systembolaget av sprit. Vad gjorde han då? Jo, han importerade ryskt brännvin, renade det i så kallade reningsverk i Karlshamn, Reimersholm och på några till ställen. Och sen så exporterades den här spriten till Spanien. Nu drabbades även han av tariffer. Så till slut blev det här en riktigt dålig affär. Men tillbaks till Skottland. Mellan 1890 och 1900 så började byggas 40 destillerier i Skottland. Och alla fiskar försökte simma snabbare och snabbare. Och det började väl komma varningssignaler, men inte förrän en tungviktare, Thomas Dewar, i november 1898 bekymrade sig över att produktionen är 50% över konsumtionen och att produktionen under 10 år nästan fördubblats och mer än fördubblats har lagret. En månad senare så får det här företaget Paterson Limited problem med bankerna. En bank vill inte lösa in en check. Och jag har ju då tillsammans med Jim Brown skrivit en bok om de här Patersons. Trots att de bara stod för några få procent av lagret av whisky så fick den här händelsen enorma konsekvenser. De drog med sig många andra företag och men trots det så visserligen minskade produktionen, men lagret fortsatte att stiga ända fram till 1905. Då hade de här herrarna, Walter och Robert, redan kommit ur fängelset. De dömdes nämligen för ekonomiska oegentligheter. Och det som hände var att många destillerier fick lägga ner. Andra togs över av de stora grupperna på den tiden. Och när det var slut var det oroligheter på Irland. Förbudstiden i USA
startade 1920. Lite intressant är vad som hände då. Det började exporteras betydligt mer whisky från Skottland till Kanada. Och tillsammans med Jim Brown, som jag har skrivit boken om Paterson med, så har vi tittat lite grann på det här med så kallade rum running. Det var alltså whisky, skotsk whisky, som kom in till Kanada och som då skulle vidareexporteras till exempel Mexiko. Men på vägen här så stannade man på internationellt vatten utanför Kaliforniens kust. Ut kom det då snabba båtar som transporterade in det till stränderna. Och det är givetvis så att det är nästan omöjligt att bevaka en sån lång gräns. Ungefär 5000 kilometer landgräns, plus att man har 2 oceaner på varje sida. Sen kom ju då depression och det kom ett andra världskrig. Efter det fanns det nästan ingen whisky i lager, så att lagret började snabbt byggas upp. Fiskarna började simma igen. Exporten ökade också kraftigt, även om man inte, det syns i den här skalan. Men om vi bara tittar på Sverige. 1955 avskaffades motboken och Systembolaget i dess nuvarande form bildades. Whiskyförsäljningen fullständigt exploderade. Det hade ju då flera orsaker. En var även att priset på brännvin hade höjts, så det var inte alls lika stora skillnader i pris på brännvin, whisky, konjak. Vi började resa mer och fick andra vanor. Och tvn kom. Vi såg väldigt mycket tv-serier från USA och Storbritannien, och där drack man friskt med whisky. Och vi nådde som max över 10 miljoner liter. Sen 1995 så gick Sverige med i EU. Vi förlorade 3 av 4 monopol. Det som var kvar var monopolet för försäljning till privatpersoner. 2004 då ändrades gränsen så att vi fick ta med mycket mera sprit hem från resor till andra länder av beskattad sprit. Och sen har det varit en ganska stabil utveckling ända fram då till 2020. Och tittar vi på försäljningen av sprit så står alltså Systembolaget för ungefär 55%, resor 28%, restauranger 7% och sen i övrigt då. 2020 så har den här fördelningen troligen ändrats radikalt. Försäljningen över Systembolaget står för en betydligt större andel. Och tillbaks till Skottland så ser vi här uppgången av lagret. Det ökade rejält. Och runt 1980 så började det då, och då var det inte de små utan framförallt de stora grupperna som började reducera genom att lägga ner destillerier och lägga destillerier i malpåse. Så då minskade lagret ganska rejält och sen började det åter byggas upp. Och ser vi då från 2007 till 2015 så är det en ganska stabil ökning av lagret. Men
det gäller då inte single malt 11 år och äldre. Från 2010 till 2015 så minskade lagret med 30%. Och troligen har det då fortsatt att minska efter det här, men SWA publicerar inte den statistiken längre. Och det finns ju ingen quick fix för det här, utan det kommer ju ta tid innan man har byggt upp ett lager av gammal whisky. Och ser vi på whiskyexporten, det röda värde, det gula volym. Och det här är den totala exporten, så ser vi att den har ökat lite mer i värde ända fram då till 2019. Då sjönk det rejält. Och det har alltså sjunkit ner till 2010 års nivåer. Ett förlorat årtionde. Men tittar vi på maltwhisky, då ser vi att det har gått betydligt bättre för maltwhisky. I värde nästan 11% per år. Och det har ju märkts på priserna. Så kommer vi då till 2020 och då droppar det. Också en ganska kraftig minskning, men det är ju fortfarande en bra bit över 2010 års nivåer. Så jag skulle vilja säga att det gäller inte för single malt. Ser vi då på exporten 2020 så sjönk den i värde med nästan 23%, i volym med 13%. Och jag har då valt att använda de här färgerna genomgående, så det kan vara bra att veta att den där färgen är för blended whisky, den bruna för maltwhisky och den gröna för övrigt. Och övrigt är alltså all bulkwhisky, men även whisky i flaskor, blended malt och grain. Och ser vi på den här så ser vi ju att i värde så är det ju framförallt då blended som har drabbats, betydligt mindre maltwhisky, och i värde har ju övrig whisky till och med ökat. Ser vi på volymerna, här väljer man då och anger det i flaskor 70 centiliter. Även här är det ju då blended whisky som minskat mest. Maltwhisky något mindre och även övrigt. Och då har jag gjort så att jag har räknat ut snittpriserna. Så på alla marknader så är det ett snittpris på 11,6 pund per liter ren alkohol för blended. För maltwhisky 35,6 och för det här övrigt bara 3,9. Och nu går vi över och tittar på de exportländerna som jag har valt ut. Och tittar vi då på exporten till Frankrike. Frankrike är det största landet när det gäller volym. Så har den ökat något mellan 2019 och 2020. Och ser vi på fördelningen så ser vi att 2019 så var ungefär hälften av volymen blended, maltwhisky 11% och övrigt nästan 40%. Blended whisky har sjunkit, övrigt har ökat i volym. Maltwhisky i stort sett oförändrat. Och då ser vi att man betalar ungefär 26 pund
per liter för malt, 7,7 blended och 3 för övrigt. Vilket ger ett snittpris på 7,60. Tar vi då nästa land, USA, så ser vi att den har sjunkit ganska rejält. Och ser vi fördelningen så är den ungefär lika. Nästan 60% utgörs av blended whisky, drygt 20% av maltwhisky. Och vi ser också att man betalar ett väldigt bra pris för maltwhisky. 40 pund per liter. 23, nästan 24 för maltwhisky, för blended whisky. Och det ger ett literpris på över 23 pund. Det vill säga 3 gånger så mycket som Frankrike betalar. Och ser vi på den totala amerikanska marknaden så ser vi att det är ungefär 13% av den whisky som dricks kommer från Skottland. 3,1% singelmalt. Så att kan man få upp den här med några tiondelar så betyder det enormt. Och eftersom man nu har slutit ett avtal där man tar bort de här tarifferna så ser det väl ganska positivt att man kan komma tillbaka. Och jag räknade faktiskt på vad den här tarifferna skulle göra. Om Sverige skulle införa en tariff på maltwhisky av någon anledning, kanske att vi inte får exportera snus till Skottland, så skulle priset gå upp från 439 för den här Laphroaig 10 år till 502, det vill säga med 14%. Och fördelningen är då att höjningen är tariffen är det, Systembolaget det och momsen det. Så det slår ju inte rakt igenom. Nu är det lite speciellt med USA eftersom man har så otroligt olika spritskatt i olika stater. Från Washington på 32 till exempel Texas på 2,40. Ja, vi går vidare till nästa land, Indien. En rejäl minskning. Indien var på andra plats men har nu halkat under USA. Och det är ett land där väldigt mycket, nästan 85% är kategorin övrigt. Och det består av både blended whisky men väldigt mycket maltwhisky i bulk. Maltwhisky är väldigt lite av volymen, lite mer av värdet. Men om vi tittar på priserna här, 8,60 för blended, inte speciellt bra. Och för det här övrigt betalar man bara 2,7. Det vill säga snittpriset 3,90. Vi går vidare med nästa land i storlek, Brasilien. Där har man alltså ökat något mellan 2019 och 2020. Här är det blended whisky som dominerar och där man har tagit en ännu större andel. 95% av all whisky till Brasilien var blended. Men till lågt pris, snittpris på 4,60. Och nästa land, Japan. Också en ganska rejäl minskning. Och tittar vi på det landet så ser vi att även här är det väldigt mycket whisky som går i bulk. Och det kommer ju så småningom upphöra eftersom de har ändrat reglerna att japansk whisky måste vara tillverkad i Japan. Och här ser vi då att
maltwhisky har minskat något, men det är väldigt lite. Man betalar ett hyfsat pris för maltwhiskyn, lite sämre för blended och lågt för det här man tar in i bulk. Så snittpriset är ju lågt för exporten till Japan. Så det var de 5 största. Och tittar vi då på det 6:e landet, Spanien, eller rätt sagt det var på 6:e plats men är nu på 10:e plats. En rejäl minskning från nästan 16 ner till drygt 10. Stor andel blended whisky som har sjunkit kraftigt. Maltwhisky har också sjunkit. Priserna 22 för malt, 11 för blended. Sen har man även lite övrigt. Mexiko, också en ganska kraftig nedgång. Här har jag inte värdena, men det är en minskning framförallt på blended whisky. Tyskland. Också en nedgång. Och tittar vi på fördelningen. Nedgång på blended whisky. Även på malt. Man betalar bra för maltwhiskyn. 37. Betydligt sämre på blended whisky. Vilket ger ett relativt lågt snittvärde. Lettland, en ökning under 2020. Och Lettland är då en hub för export till Ryssland. Stor andel blended whisky. Den har ökat. Det har även maltwhiskyn gjort. Och man ser ett mycket bra pris för maltwhisky. 60 pund. Däremot sämre för blended och 16 i snittpris. Anledningen till att man har så högt pris för den här övrigt vet jag inte. Om det är mycket blended malt eller grain whisky. Vi går vidare till Polen. Också en ökning. Väldigt mycket blended whisky. Ökning på alla 3 kategorier. Också bra pris för maltwhisky. Sämre för blended. Vilket ger ett ganska lågt snittpris. Ja, då ska vi titta på 3 andra länder som är stora i värde. Första är Singapore. Singapore är ju en hub för export till andra länder i Asien. Vi ser att det är en ganska kraftig minskning under 2020 och den är rakt igenom. Man betalar ett högt pris för maltwhisky och även för blended whisky, vilket ger ett bra snittvärde. Sen kommer vi till Kina, har haft en ganska stabil ökning och även under 2020. Vi ser att ökningen är på maltwhisky medan blended whisky har minskat något. Maltwhisky utgör en stor andel av värdet, bra pris,
betydligt sämre för blended whisky, men ett bra snittpris. Och Kina bedöms ju då tack vare en befolkning på 1 miljard som en enorm potential. Och det är ju inte bara inom whisky utan inom alla branscher. Jag har jobbat hela mitt liv som leverantör till pappersindustrin, och för 30 år så sa man: tänk om kineser börjar läsa bara lite mer tidningar. Och så räknade man upp enorma ökningar på konsumtionen av tidningspapper. Nu blev det ju inte så. Kineser och de flesta andra läser inte tidningar längre, utan man får sina nyheter på mobiler och i plattor. Men givetvis kan det vara en intressant marknad. Då kommer vi till Taiwan. Har sjunkit under 2020. Men det är alltså en marknad som i volym är lika stor som Kina, trots att de har 23 miljoner invånare. Och ser vi så är det en minskning rakt igenom, men man betalar ett mycket högt pris för maltwhisky som också är en stor andel av värdet av exporten. 50 pund. Även blended whisky är ett bra pris, vilket ger ett högt snittpris. Så kommer vi då till Sverige. En marknad som Michael Urquhart på Gordon MacPhail sa är en intresserad men inte en intressant marknad. Och det kanske stämmer. Under 2020 blev vi dock lite mer intressanta, för då ökade ju, som vi såg, exporten. Anledningen till det är, som vi sa, troligen det minskade resandet. Och ser vi då så är det en ökning rakt av. 3/4 utgörs av blended whisky, men till värde ser vi hur mycket maltwhisky, nästan 60% i värde, och ett bra pris. Däremot blended whisky ett betydligt sämre pris, vilket ger ett inte speciellt högt snittvärde. Och då var väl den här genomgången av de 14 exportländerna klar. De här tarifferna mellan USA och England kommer ju tas bort, vilket ju kommer underlätta exporten. Dessutom får vi ju hoppas att coronan någon gång tar slut. Och det är ju så att den här som whisky har tappat, det har ju inte någon annan spritsort tagit över, utan det är ju en generell minskning, åtminstone till allra största del. Så det finns ju hopp om att den återhämtas. Det kan ju dock bli att vissa destillerier kommer få läggas i malpåse. Andra kommer säkert köpas upp av andra grupper. Men jag ser ändå ganska positivt på det, och jag hoppas och jag tror att huvudvärken för whisky snart är över. Och jag vill tacka för att ni lyssnat på den här genomgången.